Ett snöre släder ner dit till en till en hylla som det finns ett snöre på. Det är ner till ett annat. Sen leder jag över spisen till ett till hylla. Och så är det ganska spänt. När man öppnar den hyllan som jag först pratade om, då öppnas de andra med hjälp av snöret. Sen den sista jag pratade om, den